Karlshamns centrumförening fyller 115 år i år. Grattis! Vad händer de kommande 115 åren? Ja, de närmaste 115 dagarna, då har vi en härlig julhandel att se fram emot och ska vi utse årets butik också. Vilken är den bästa julsången? Jingle Bell Rock. Vilken är mest uttjatad? Utan tvekan Last Christmas. Vad hade du gjort i Karlshamn om du var säker på att inte misslyckas? Jag hade skapat många mötesplatser runt om i stan där folk hade kunnat träffas och hänga och gå på många evenemang och lyssna på härlig musik. Vilken är den bästa höstfärgen? Åh, då säger jag orange. Varför det då? Man blir så glad av den här retrofärgen. Vilket utflyktsmål besökte du senast? Det var häromdagen när jag kollade på soluppgången nere i Tegelbruksviken. Vad är det bästa med sommaren i Karlshamn? Sommaren i Karlshamn, det tycker jag Östersjöfestivalen. När verkligen hela staden lever upp och det blir en fantastisk stämning. Vad önskar du dig i julklapp? En tvättmaskin har jag önskat mig fler år. Och i år kommer jag få den. Vilken är den största utmaningen för butikerna i Karlshamn? Ja, det är kanske att påminna kunderna om den otroliga kunskap som kanske finns i våra lokala butiker här. Vilken är den bästa månaden i Karlshamn? Ja, jag gillar oktober. Det är fina färger. Men det kan vara både kallt och soligt. Vad berättar du för andra om Karlshamn? Då berättar jag om den mysiga stadskärnan och närheten till havet.